Ja, hej och välkomna ska du vara till ännu en map fredag. Jag har glada nyheter att berätta. Eh, custom map sidan har blivit uppdaterad nu. Vi har ju arbetat på den jag och eh, Derel. Ja, framförallt Derel. All creds till Derel. Eh, Dr Lumber här på Youtube. Eh, han har hjälpt mig med eh, hemsidan och eh, det har blivit riktigt nice nu. Så det är en liten uppdatering för er som gillar... Eh, ja, custom map-sidan. Nu kan man ladda upp bilder bland annat och så vidare. och så vidare. Men det är inte därför vi är här. Vi, det är custom map... Eh, custom, custom map. Fredag. Och vi ska spela en custom map. Och... Eh, jag brukar inte välja custom map efter de här kriterierna. Men nu har jag valt en custom map. Baserad enbart på att det var den första som laddade upp en custom map. Efter att ja, eller, ja, Efter att vi återaktiverade uppladdningen. Så det är the Mystery of time 0945will. Som har gjort den här custom Som heter då The Mystery of Time. Eh, vi kollar, limegrönt. Jag vet inte, är det här bara utsmyckning eller? ja, Vi kollar storyn Känner eh, du! Välkommen till The Mystery of Time. Skapad av 0945 Will. Youtube 0945 Will. Länk kommer finnas i videobeskrivningen om du vill titta in i hans kanal senare. Eller hens <går> kanal. Ska jag säga. Alltså, ett problem här. Lite navstickor här. Jag brukar alltid anta att det är en kille som gör en custom-map. Men och jag vill det att, är det någon tjej som gör en custom-map? För jag har fått kommentarer från tjejer som vill göra custom-maps. Tilde skrev det här i veckan. Att Ja, jag skulle vilja göra en custom-map. Hur gör man? Så där? Så att, förmodligen har jag fått custom-maps och har säkert spelat någon custom app som en tjej har gjort. Eh, ser ni att jag spelar en custom app och ni vet att det är en tjej. Eller om du som tjej ser att jag spelar din custom-map. Hojta till. Så, så jag får lite pejling på läge För än så länge, så där jag vet eller antar, det är att alla är killar som gjort custom app Så hojta till för all del. Skriv på Twitter för då ser jag det bäst. Eh, Okej, okay, reglerna. Här, eller rules. Ha på fredligt, inga fusk, hax. Eh, du får ha sönder röd sand. Röd sand? Hmm. Kör med 1.7.5+. Du får inte döda djur om det inte står att du får. En eh. <laughs> liten noob-varning. Huset ser jättesnyggt ut och allting här i bakgrunden. Men... Hur många gånger som helst har jag läst liksom, att du får inte göra det här om det inte står något annat. Eh, och Jag har aldrig varit med om att det har stått något annat någonstans i en enda map, liksom. så att eh, Det känns som att när de gör de här custom mapsen så gör de det väldigt linjärt. Liksom. De går aldrig tillbaka. Alltså... Regelboken skulle vara det sista jag gör. och Då vet jag om att... Eh, att jag inte har någon regel om att man inte får döda djur. så, ja Men nu ska vi hålla utkik här. Kommer det någon regel? Undantagsregel? Ja, du får slå ihjäl eh, den här grisen som står här. eller så vidare, någonting Skitsamma, sex, ha kul. Yes, det går hand i hand. där eh, Du skulle... ja Nu är det storyn här. Mm. Jag är lite förkyld också. Därför jag kanske inte låter så... Ja, Jag är täppt i näsan och har en ofantlig baritonrust. Så är det någon som vill att jag ska göra någon speakerröst om Figgen till exempel. Han brukar lägga beställningar. Eller han har lagt beställningar igår. Så när man har så här är härlig. Hej och välkomna till den här kanalen. Nej, skitsamma. Vi drar storyn istället. Du skulle gå och lägga dig klockan 23.59 och titta på en tv-serie du gillar. Men du somnade under tiden du tittade. Så senare klockan 13.37 så vaknade du, men du vaknade inte i din säng. Utan i din säng hundra år före Kristus, eller vad det heter. <laughs> Så du har nu har du hamnat i medeltiden. 100 år Okej. En liten historielektion här. Jag <laughs> bara bryter av för att det är inte tillräckligt mycket med avbryt här i den här videon. Eh, medeltiden ägde rum på eh, någon gång under 1000-talet. Har jag för mig. Till och med typ runt 1400-talet. Eller någonting eh, Runt Kristus födelse. Så var det bronsåldern. Och eh, tidigare än det så var det typ järnåldern. Så... Ja, så att, så om man har vaknat upp 100 år före Kristus födelse så... Eh, ja, då är det faktiskt inte medeltiden. Hur som. <hör> hur, får, eller, hur ska du kunna komma tillbaka? Yeah. Hoppas på en tidsmaskin. Eh, använd eh, Texture Texturepack som förhoppningsvis finns i filen du laddade ner. Nej, det finns de inte. Och Det här är en liten miss. Från 0945will. Eh, för att jag har en resource pack funktion på min hemsida. Där han själv kan länka sig till sitt resource pack. Eh, vilket han inte har gjort. I alla fall inte i en stund. Så det får du in och göra i fortsättningen. Så den funktionen finns på hemsidan nu. Eh, så då har du ingen ursäkt för det. Varför lät... Vänta ta... Okej, okay, ja det var så. Vad det därför? Okej, okay, vi har läst storyn. Det var vänta ta, Det var regler i början. Jag skulle ha på fredligt eller... Eh, fredligt, inga fusk Eh, inte döda djur och inte ha... Du får oss under röd sand. Yes. Eh, skin... Okay. Surven skin är tydligen ner. Ja på fredligt. Eh, Grafikinställningen mörkt. Vi tar på ljust. Nej, vi tar på mörkt. Det ska bli läskigt. Du, du, du. Nej. Ja, nu ska vi äntligen nu efter några minuter sätta igång och spela den här mappen. Jag ber om ursäkt för allt bladder. Det har varit lite för mycket. Men... Bra trappa. Eh, Toss. Här ser du. Tashundar. Det är sån här. Man får poäng. Okej. Okay. Eh, ja, vi lämnar det där. Om inte det här är poängen. Vi tar de där. För eh, är att samla på smaragder. Emberalls. Eh, få så många du kan få och se om du klarat poängchallenge. Okej, okay, det är ett litet poängchallenge också. Vi ser Pig, Pigg, som. Oj, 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 Den här fick jag ju inte slå ihjäl. Nej, men då får du stå kvar. Om inte något annat. Om um du inte får ett meddelande där du klickar sätt på command blocks. Det är om man spelar command på. Ja, jag fick ett <h Gall have killedills>. mm. <hutan> meddelande. Gå hit först. Yes. Men eh, alltså när man gör en custom app. Förutom om man spelar på en server. För då måste man ju definiera att command ska vara på. Ja, det var skitsam. Skitsamma. Eh, du lär behöva dessa. Hjärnsväg, pilbåge, pilar, ringbrygga. Ringhjälp. Ringbyxor. Och en eh, ringskor, Ring, ring, ring. ring, Så. Eh, Hej. Döp din nya trogna löpare. Men nej tack. Om du behöver XP. Jag behöver XP. Oj, jävlar. Då ska jag bara stå och hoppa här eller? Jaha. Ja, Jag vet inte vad jag ska med XP till. Men... Hur döper jag dig då? Jag måste ju ha... Jaha. Nej. Jag är döpt inne, Men... Ska, måste jag slå sönder den här tavlan? Det stod ju ingenting om det. Och jag är ju. Känd för att vara tavelna sist, att vi knackar bort den där. Sådär. Och nu vet inte jag. Uppenbarligen gjorde man inte så. Nu var det vart dag också. Skönt. Eller vad säger jag? Det slutade regna. Här. Vi hoppar av där. Och eh, Töper dig till Julius Caesar. Det gjorde vi inte alls. <laughs> ja, jag har jättedålig koll på det här. Jag har aldrig döpt ens djur. Kan jag erkänna på här. Så här eh, Jag döper det till Edvard Fjordor Kom nu Fjordor eh, Så drar vi. Men det här är... Vi upp dem där. Vi puttar ut här alltså. Så Nu kan vi rida runt. Vi skulle gå hit först och eh, sen då. Sen var det liksom ingen instruktion någonstans. Jag antar att vi ska... Åt andra hållet. Eller... Där! där ja, Här har vi ju en väg. Uh -huh, vart leder denna stigen? Du det kanske inte var meningen att vi skulle kunna få ut den här Jag har just haxat mappen. Ah, ja, skitsamma. Eh... Okej, okay. vi rider in här. Parallellt. Vi kan inte ta med oss hästen hit. Tyvärr Fjodor. Här skiljs vi åt. Oj. Eh, så Hej då! Nej, vi får inte skjuta djur. Så, vi tar och ber oss vidare. Jag tar en liten slurp i glaset jag har här och backar ur här så att vi inte åker tillbaka. Vilket man inte gör men jävligt irriterande grafisk effekt om man står kvar i en sån där. Står aldrig och en sån där. Sådär! Då är jag redo för äventyr. Mm. Jag hoppas att det hittar hit vi ska. Nu då? Kan man landa på det där utan att man dör? Annars är det ju kört. Jag alltså, ser inget vatten här under. Lava ser jag men. Ja vi försöker landa på. Eller ska man landa på stegen här kanske? Åh, skillat, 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 skillat. Oh, så vart det jävla frame drop. så det ser ut som att jag klippte vid den där. Följ glödstenen. Yes. Det här får vi knacka sönder. Dun, dun, dun. Jag har sju smaragder. Bambadabam, bambadabam, bambam, bambam. Här har vi mer. Röd sand och där får vi knacka så den. Ja. Fortsättningen. Dubbelklicka för att få alla items. Det är en regel jag allt för ofta glömmer bort. Eller regel och regel. Det är en funktion helt enkelt. Ajsan Så Där skulle man kunna hoppa ner och landa precis på den där. men ska vi se. Fängslade i 100 år för att ha mördat 0945 Will. Yes. Eh, det kan de ha varit. Och eh, Med det sagt så är de typ... ska man säga? De är födda 200 år före Jesus helt enkelt. Eh, någon gång under medeltiden enligt <laughs> 0945will. Ja, vi ställer oss där, vi kommer till en ny plats. Här har vi inkapslat en sån där. Får en smaragd till. Fan jag känner mig duktig här. Ja, typ ett halvbilligt men halv smart sätt att... Tändsol, ska jag få den? Jaha! Ah, fan vad fiffigt. Eh, ett halv smart sätt att typ få folk att... Ja, loading, please wait. Nu vaknade jag upp någonstans. Var det min egen säng i framtiden? Eller i nutiden, skafferiet. Yes. Eh, grattis poäng. Nu ska vi se, vi tar och läser grattis först. Och Sen eh, väntar vi till poängen. Du klarade mappen! Ge en poäng! Skala ett, eh, från 1 till 1337. Gjord av 0945will. Youtube 0945will. Yes. Nu är det så här att Även om jag gillar skalan. Eller ja att det är liksom inte är den här vanliga 1-10, 1-100 eller 1-5 eller eller och så vidare. Så är det ändå så att. Min videoserie, Custom Apps är eh, känd för att jag sätter mina egna skalor. Men jag ska kompromissa. Skalan går upp till 1335. Alltså 1337. Varför säger jag 5 för? Har jag sagt det? Jag har, sa jag har förmodligen sagt det hela tiden. Skitsamma, jag är lite vimsig. Eh... Men den ska börja på något annat än ett. Så att jag säger... Ja, vad är en häftig siffra tycker ni? Eh... 6. En häftig siffra. Nä, det känns lite för obvious. Vi tar 13. Hmm. Nej, då är man skrockfull. Finns det någon annan häftig siffra? 7. För eh, de, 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 de små dvärgarna. Ja. Okay, eh, på en skala mellan 7 och eh, elit. Så får den här en poäng. Och nu ska jag motivera poängen här också. Först innan jag delar ut den. Eh, mappen var lite kort. Men eh, jag var ovanligt pratglad idag. Eh, trots min gälla röst. Eller inte gälla, men min, min otroligt manliga röst. Den här lite markant. Det är nästan som bakisröst. Men skitsamma. Den är Lite mer knarrig. Eller någonting. Lämna gärna en beskrivande kommentar om hur min röst låter. och Ni får alltså internetpoäng. <laughs> För mest kreativa beskrivning utav min röst. Jag gillar att uppmuntra till kreativitet. så Ja, Någonting som är eh, extraordinärt kreativt. Så ja, Jag har en liten tävling här. Så kommer jag försöka avslöja den nästa vecka. När jag spelar nästa veckas custom map. Hur som. Eh, en Poäng mellan sju och elit. Och, och just det, vad är motiveringen på Den var lite kort. Jag bladdrade lite för mycket och fortsätter att bladda här just nu. Fan vad pratglad jag är. Ja, men... Typ. Jag ville nästan säga att det var lite smart användande av miljön. Att, att få springa. Men, men det var en så kort del man fick springa ändå. Liksom, när man fick springa i det där. Men han har byggt ett hus i början. Oh. Han har använt command blocks. Eller hon. Hen har använt command blocks. För att återknyta till den här könsdebatten. Ja. Här. Eh. Oh. Oh. Yeah. Ja. Får jag höja upp det här lägsta poängen? Jag ångrar mig. Det ska inte vara <laughs> Som de sju små Vi tar en annan fräsig siffra. Vi tar... Om vi tar Elite-1000 så har vi 337. Så att eh, 337 Skalan går från 337 till eh, elit och eh, Då sätter jag 666 titta se Nu tänkte jag helt fel. Skitsamma. Vi sätter en helt random poäng. Jag får känna efter. Fan vad full jag låter nu. Jag har inte mycket men jag svamlar som fan. 800. 83. 883 för den här custom -appen. Det är en poäng som jag kan stå för. Eh, hur som, nu är det natt. Eller det har det varit hela tiden. Jag tror att det är säkert command block som har standard på natt. Ja, ah, Stjärnorna står still. Eller? Nej, de rör sig fan. Ja. Ja, ja. Eh, vi ska läsa poäng här. Men innan jag läser poängen då avslöjar vad jag har fått eh, för poäng. <laughs> Vänta ett Innan jag läser poängen ska vi kolla i ugnen. Nej, det låg ingen spider där. Eh, har du gillat den här videon eh, så får du det jätteuppskattat utav mig. <laughs> Om ni trycker på tummen upp då på Youtube. Och gärna alltså, ha det som regel. Eh, inte bara mina videos. Utan andra vid andras videos också. Alltså, det betyder väldigt mycket för oss. Eh, alltså, Ha liksom. Att eh, Gillar ni det vi gör? Visa det. Och tummar upp betyder jättemycket. Alltså, det är ett enkelt sätt att visa att ni uppskattar oss. Eh, ett eh, mindre enkelt sätt är ju att skriva kommentarer. Och skriva oh, fan ni gör skitbra videos. Liksom, så att, eh, Det får ni jättegärna också göra. Och så. Men eh, så, visa uppskattning. Det är någonting som är jätteguldvärt För oss eh, videoskapare. Hur som. Eh, vi ska kolla här i poängboken. här Hur många poäng fick du? PMI på Youtube om du vill säga. Så många som fanns, 33. Jaså, uh, yes, och, och jag fick 18. Jag halva mappen här ungefär. Ja, Hur som, jag får tacka för mig. och uh, på återseende, på och kram. Godnatt, så gott. Hej.